Ja, det är lite overkligt än så länge. SMG! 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 Lite overkligt. Jag vet inte, det är riktigt lite ruttigt att smälta in den, men ge mig någon timme så kommer jag fatta hur läget är. När började du inse att det här kunde bli en verklighet? Det var kvart kvar kanske. Göteborg låg fortfarande under och sen när de fick sin utvisning, då kände jag att nu kan det bli. Men egentligen, mest konkret var det bara övertiden sattes igång. Du, hur firar du det här nu då? Nej, det är... Nu blir det åka tåg och avslutning på Tyska torget i Norrköping och sen på Hugos och Puls nattklubb. Hur efterlängtat är det här guldet för Norrköping? Nej, det är alltså... Det här, jag skulle säga att det här är bland det största som har hänt i Norrköping i modern tid. IFK Norrköping engagerar folk och det här är så... Nej, det är helt galet. Grattis! Tack så mycket.